Och där, sådär då. Då ska ni vara varmt välkomna till dagens live-avsnitt här. Och idag har vi med oss ingen mindre än journalisten Ingrid Karlqvist som har fått några glädjande nyheter ifrån Helsingborgs tingsrätt. Men jag tänker vi kanske kan, först ett stort grattis och välkommen till showen. Men om du tack så mycket. Ska se om jag kan få in dig i bild här också. Där, sådär då. Hur känns det? Det känns mycket bra ska jag säga dig. Vi har ju haft detta hängande över oss i drygt ett halvår från att jag fick första kallelsen till polisförhör och sen kallades Maria till polisförhör. Och så trodde vi under hela sommaren att herregud, de begriper väl att det här inte är någonting. Men sen fick vi veta att vi blev åtalade och skulle inför rätta. Så att jag kan säga att i förmiddag så försökte jag intala mig själv att det kanske vore någonting positivt om vi blev fällda. För att då skulle det ju gå till hovrätten och så skulle det bli ännu mer uppmärksamhet och Sveriges sjuka rättssystem kunde avslöjas. Men det var ju bara för att försöka peppa mig själv om det värsta skulle hända. Så att när jag fick domen klockan 11 så blev jag mycket lättad och glad. Men det kan fortfarande gå upp till hovrätten ifall åklagaren... Ja, hon kan ju överklaga, men jag tror så här att hon har ju fått en ganska rejäl Jag ska se om vi tappade Ingrid där. Hör du med Ingrid? Ska se om vi får tillbaka henne på tråden här. Ja, för er tittare som inte känner till det så är Ingrid Karlqvist har blivit åtal för hets mot folkgrupp tillsammans med sin kollega på Ingrid och Maria för en gästkrönika som någon annan skrev. Jag ska skriva till Ingrid här och se för att få tillbaka henne. Ja, det ser ut som att vi har tappat Ingrid. Jag skickar en ny länk till henne för att se om vi kan få tillbaka henne i samtalet. Och... Ja, så. Välkommen tillbaka! Ja, jag rörde ingenting, jag lovar. Jag bara försvann. Jag ser att min bild frös. Och... Ja. Nej, jag är ansvarig här. Återigen så är jag ensam i teknikrummet och jag är äldre än vad jag ser ut när det kommer till den tekniska delen. Däremot så tror jag att jag har min kollega Viktor Mosten i kommentarsfältet och han kommer rensa upp det lite ifall det inte hålls en respektfull ton, men utifrån vad jag kan se här så vi har ju en väldigt vänlig publik så. Men tänk på det, håll en hög ton i kommentarsfältet och håll samtalet där relevant. Men jag tänkte, för de som inte riktigt är bekanta med exakt vad som hänt, när du försvann där så gav jag en jättedålig återgivning av vad åtalet till vad det handlade om till att börja med. Det var någon som hade skrivit en gästkrönika på er nyhetssajt. Precis, en kvinna som är sjuk och därmed besöker apotek väldigt ofta och är väldigt beroende av sina mediciner. Och hon hade då funderat på det faktum att det är väldigt många muslimer som både jobbar på apotek och även driver apotek nu för tiden. Och hon hade funderat över vad kommer att hända, vad skulle kunna hända i en framtida samhällskollaps om det blir brist på mediciner, eftersom Koranen mycket tydligt säger att muslimer måste sätta sina egna muslimska bröder och systrar före otrogna, det vill säga icke-muslimer. Ja, icke-muslimer. Och hon hade då funderat över detta och skrivit den här krönikan, insändaren eller vad vi ska kalla det, och liksom just resonerade runt detta. Och även om det här med att man slopade apoteksmonopolet som ju har gett upphov till många, ja du vet, små apotek och att det inte längre finns lager och så. Så hon hade många funderingar runt det här med mediciner. Men som de journalister vi är så fokuserade vi ju i rubrik och ingress på det här
med muslimer på apotek, vad skulle det kunna leda till? Skulle det kunna bli så att i ett visst givet läge, samhällskollaps, medicinbrist, att muslimer hellre ger de viktiga medicinerna till sina egna än till svenskar? Och vi gjorde de sedvanliga publicistiska, du vet, vi redigerade artikeln, vi tog bort sånt som vi tyckte var över gränsen och så. Och sen publicerade vi den och var helt nöjda med det. Och då visade det sig att en privatperson i Skåne, icke-muslim vad vi förstår, kände sig kränkt å muslimers vägnar. Och polisanmälde detta som hets mot folkgrupp. Och jag vet inte hur många gånger jag har blivit anmäld för hets mot folkgrupp. För det får du ju inte veta om inte du blir kallad på polisförhör. Då lägger de ju bara ner det. Men den här gången blev jag alltså kallad till polisförhör. Och jag visste ju inte ens vad det gällde när jag kom dit. De är ju rätt så taskiga nu för tiden. Att de talar inte om vad det gäller. Så att jag kom ju dit och fick veta att det gällde den här artikeln skriven av en helt annan person. Och fick veta att de ansåg att det var missaktande mot muslimer och hets mot folkgrupp. Ja, det är ganska intressant och det är ju talande också. Jag ser det som ett starkt nutidsfenomen att det är någon som blir en vit kvinna som blir kränkt åt rasifierades vägnar. Och vilket inte ens är fallet, det rör sig inte ens om rasifierade, det rör sig om en trosuppfattning, vilket ställer sig frågan om ens hets mot folkgrupp gör sig gällande här. Och sen så, det är ett tydligt spelteoretiskt exempel över att vi är väldigt spekulativa i ja, men vad händer i det här specifika scenariot. Blev du överraskad att de väckte åtal på det här? Ja, det måste jag säga. Vi räknade helt kallt med att det här fanns ju inget case. Ju. Det är klart de inte skulle väcka åtal mot oss. För det första så är vi journalister och det är vår arbetsuppgift, det är vår förbaskade skyldighet att belysa olika samhällsfenomen, möjliga problem och så, och att öppna för debatt och diskussion. Ja. Men ändå i form av lagens mening, det borde ju inte spela någon som helst roll ifall man är journalist eller inte. Borde ju vara lika högt ta i tak för vanliga medborgare att föra samtalet. Det tycker jag, men det är ju ändå så att det är extra allvarligt, menar jag, att journalister, för att det är vårt arbete att göra detta. Om vi inte får lov att öppna för en diskussion om vissa problem med islam exempelvis, då är vi ju väldigt illa ute. Så att, nej, jag trodde inte att de skulle väcka åtal, men det var kvinnliga poliser som förhörde oss, det var en kvinnlig åklagare som åtalade oss. Oj, det ser ut som att vi tappar Ingrid här igen. Och ska se om vi får tillbaka henne, att hon hoppar in i samtalet här igen. Ja, hon verkar göra gällande att könen spelade en viss roll där i att åtalet väcktes, vilket ska jag höra. Ja, välkommen tillbaka. Ja, någon tycker inte om det jag säger här. Nej, det är väl någon kvinna på nätet ja, också. Jo, precis. Alltså, det var kvinnor rakt igenom. Och jag tycker att det är värt att notera. Därför att kvinnor är inte som män. Män är inte som kvinnor. Och kvinnor har en betydligt ett starkare driv i det här att nu ska vi alla vara sams och vi ska inte säga elaka saker mot varandra. Och det är ett problem när kvinnor sitter på såna här positioner där de ska hålla sig till lagen. Men jag menar att de mycket mer ser till sitt hjärta. Och det är väl taskigt att skriva så här. Men alltså, det här är en viktig fråga eftersom islam har väldigt många regler om vad muslimer ska göra mot icke-muslimer. Så är det ju helt avgörande för svenska folket att förstå vad islam säger åt muslimer att göra. Vi måste förbereda oss för det. Ja, vi hade en ganska anmärkningsvärd demonstration utanför den franska ambassaden i dagarna här i Stockholm. Där de inte demonstrerade mot det våld som har kommit till Frankrike utan snarare demonstrerade mot den franska reaktionen mot det islamistiska våldet. Mm. Vilket i sig är ganska, ganska talande. Men hur har den mediala uppmärksamheten varit kring åtalet?
Ja, men ganska hygglig från de alternativa medierna. De flesta har skrivit om att vi skulle inför rätta och vi hade på plats hade vi exakt 24. Och faktiskt även SVT Helsingborg, vilket ju förvånade mig storligen. Men de pratade med mig kort innan för att fråga om de kunde då få intervjua mig efter rättegången. Och då sa jag, givetvis får ni det. Ni förstår väl att det här är faktiskt viktigt för er också. Och då sa de båda två, ja, absolut. Så att de två som var där i alla fall, de förstod nog att om vi skulle fälla så skulle detta ge följdverkningar för alla journalister, både inom alternativa och mainstream-medier. Ja, jag såg att SVT också hade skrivit om att ni blev friade idag. Mm. Det tog 16 minuter efter att domen hade kommit tills de la ut. Jag tror de var först av alla med att konstatera att vi hade friats. Så att där finns ju någon på SVT Helsingborgs redaktion som tycker att det här är viktiga frågor. Ja, jag blev faktiskt glatt överraskad när jag läste den artikeln. Och det som var lite extra roligt att läsa var att de kallade dig och Maria för journalister. För ja. Det är ju inte det alla som gör. Nej, men precis. Och det är ju en sån bizarr grej att mainstreamjournalister menar att trots att jag var färdigutbildad journalist och började arbeta 1981, bara för att jag har lämnat mainstreammedierna så kallar de mig inte journalist längre. Som om jag slutar att vara journalist för att jag jobbar för mig själv. Ja, det är en intressant frågeställning i sig själv. Har ditt arbete, eller din metodik i arbetet, förändrats sen du lämnade etablerade medierna? Nej, det kan jag inte säga. Jag lämnade ju mainstreammedierna därför att jag inte stod ut med deras förljugenhet längre. Jag har alltid varit en sån journalist som har gått emot strömmen och velat titta på saker som ingen annan ville titta på och skriva om saker som ingen annan ville skriva om. Och det funkade ändå ganska hyggligt i 30 års tid. Och sen förstod jag då runt 2010-11 att det här går inte längre. Jag kan inte vara kvar i den här miljön. Sen har jag då gjort lite olika alternativa projekt sen dess. Och sen 2 år tillbaka så kör jag ju Ingrid och Maria med Maria Selander. Och jag kan säga att det som är skillnaden, det är ju att förr var vi ju mera rapporterande journalister som jobbade med nyheter. Och nu är vi ju enbart opinionsbildande journalister. Men vi använder ju fortfarande de journalistiska verktygen och vi identifierar oss som journalister, även om det ibland tar emot eftersom journalist idag har fått en så dålig klang. Ja, verkligen. Jag brukar inte referera till mig själv som journalist, även fast jag i någon bemärkelse är det. Jag säger hellre att jag är dokumentärfilmare eller opinionsbildare, för ja, jag är väldigt öppen med att vart jag står politiskt och att det finns en drivkraft i att förändra samhället i en riktning, även fast jag vill göra det på ett konsekvensneutralt rapporterande sätt när jag gör mina dokumentärfilmer, så har jag ju ändå liksom ett mål i sikte. Och det kan ju tilläggas också att du har ju faktiskt varit med och arbetat i fältet som journalist med oss här på Palesra Media i dokumentärfilmen som handlar om häxdoktorer i Sydafrika, ja. För er som inte känner till det. Ja, ska vi se här, nu fryser det igen här med uppkopplingen. Ja, för er som vill se den dokumentärfilmen där Ingrid Carlqvist är med och jagar häxdoktorer i Sydafrika, så går du och ser den på boerproject.com. Jag ska se ifall Ingrid kopplar upp här igen. Jag ska se ifall det är någonting jag kan göra här i kontrollrummet som förbättrar kopplingen. I'm back. Ah, välkommen åter. någon som kommenterar att det är Sapar som klipper linan, ja, för oss. Precis. Nej, men alltså, jag menar, jag var ju bara 18 år gammal när jag började journalisthögskolan. Så att jag är ju journalist. Jag har varit journalist i hela mitt liv. Och det är inte journalistiken det är fel på. Och journalistik är fortfarande viktigt. Det är journalisterna som inte längre jobbar enligt journalistikens principer. Så att vi framhärdar, Maria och jag, i att kalla oss journalister. Även om det ibland tar emot. Ja, för det är två saker som jag vill prata lite om rörande det här målet. Dels hur det här påverkar det journalistiska arbetet, för det är ändå någon form av munkavel, det är någon form av censur över, kommer du att tänka på,
För det var ju inte ens du som skrev den här krönikan, utan nej, anledningen att du åtalades var för att det var på din plattform. Vilket kan sättas i relation till oss som har följt Big Tech, Twitter, Facebook, YouTube, över hur de hets mot folkgruppdomar som har kommit på deras plattform har riktats mot de som har kommenterat själva, samtidigt som de är inne och censurerar innehållet som om de själva vore publicister, men de bär inte det juridiska ansvaret för det som sägs på deras plattformar, vilket gör att de får lite av det bästa av båda världarna. Så kanske lite reflektioner där på, och sen hur du betraktar ditt arbete, om det här kommer att påverka över hur du kommer formulera dig i framtiden, hur kommer du förhålla dig till lagstiftningen, måste man ju förhålla sig på något sätt, men det är ju en gråzon som sträcker sig ett ganska stort spektrum. Det är ju väldigt bisarrt att de här Facebook, Twitter och alla de kan agera som publicister men aldrig är ansvariga. Jag menar, om de hade varit ansvariga så kunde man ju på något sätt förstå att de började censurera en massa människor för att de var rädda för att själva dra sig inför rätta. Men de är inte ansvariga och ändå censurerar de alla som har konservativa och nationalistiska åsikter. Det är ju helt bisarrt, och det enda vi kan hoppas på där, det är ju att Donald Trump lyckas klamra sig kvar i Vita huset, för då tror jag att han verkligen kommer att ta itu med detta. Sen till frågan om vi kommer att ändra oss, så kan jag säga absolut inte. Och det hade jag sagt även om vi hade fällts idag. Därför att yttrandefriheten är det viktigaste vi har. Och jag är väldigt ledsen när man ser olika intervjuer med svenskar på stan, Sverigebilden exempelvis, har varit ute och frågat folk. Och det är många svenskar som inte längre förstår varför yttrandefriheten är en grundlag, utan att säga så, jo, yttrandefrihet är väl bra, men man ska inte vara taskig mot folk, man ska inte kränka folk och så. Och det är ju helt fel. Anledningen till att yttrandefriheten är en grundlag, det är just för att skydda uttalanden som vissa blir upprörda över, ledsna över, kränkta över, förbannade över. Alltså, annars hade vi inte behövt ha yttrandefriheten som grundlag om alla bara skulle säga snälla saker. Och kom ihåg, vår västerländska civilisation hade inte utvecklats till den punkt den är var för 20 år sedan, kanske man ska säga, om inte vi hade haft just det här med rätten att kränka, att håna politiker, att håna ideologier, att håna religioner. Det är på grund av att vi har haft det här som lagar, grundlagar, som vi har kunnat utvecklas till den absolut bästa civilisationen som mänskligheten någonsin har skapat. Och det är smärtar mig att se att så många svenskar inte längre förstår detta, utan ja, men alltså, det är klart man ska få säga vad man vill, men man behöver ju inte vara taskig. De har ju inte förstått ett dugg varför yttrandefriheten är så viktig. Nej, det är intressant, och jag tror du har rätt där med Trump, för är det någonting man ser i det här valet är ju att det har funnits ett helt annat personligt engagemang hos en del republikanska företrädare. Den mest framträdande är väl kanske Ted Cruz. Och jag tror att det här personliga, liksom, att man känner sig personligt oförrättad även som makthavare, är viktigt för att få viss genomslag inom vissa regleringar och inom realpolitiken. Vilket gör det än mer oroväckande om Biden nu visar sig att vinna och sätta sig på tronen, speciellt med alla coronarestriktioner och övriga inskränkningar av friheten, inte bara yttrandefriheten utan även i det fysiska rummet, samtidigt som det spekuleras lite i att det här är ett öppningsfönster för att nollställa systemet och skapa ett rättvist system, det så kallade The Great Great Reset. Ja, då tappade vi Ingrid igen. Det var en sak till som jag tänkte på när hon pratade här om yttrandefrihetsinskränkningarna. Att det bottnar ju någonstans när man ska ha ett fritt samtal och ha ett fritt ord, är ju att det kommer på det. Ja, välkommen tillbaka. Det var en sak jag kom tänka på. Jag började med en liten utläggning när du försvann här. Och som du var inne på, att anledningen till att vi har yttrandefrihet är ju för att kunna kränka människor.
För det är liksom där någonstans upprördheten uppstår som gör att man vill gå till auktoriteter och säga att om den här personen är dum mot mig, kan ni säga till han? Och du var inne på lite kvinnligt och manligt tidigare också, och för er som missade så hade jag Ernst Almgren på showen här häromdagen som kom från maskulint.se och pratade lite om de här sakerna. Och det är ju att när vi levde i ett ganska maskulint samhälle som vi gjorde i tidigare århundradet och kanske i alla århundraden dessförinnan också i den mänskliga evolutionära historien, så är ju mest av den regleringen som har funnits från lagstiftningen hållit varit att dämpa liksom det våldsamma, den våldsamma kommunikationen, det som män brukar göra när de känner sig oförrättade, och det är ju att ta till våld, och då har vi varit väldigt hårda i lagstiftningen att se till att ja, men man gör inte så, samtidigt som kvinnor har varit väldigt duktiga på att kanske snacka skit bakom ryggen och sårat andra människor, och så har vi gått in i ett mer feminiserat samhälle varpå vi nu då börjar lagstifta om vad vi får säga eller inte får säga, för just på grund av att vi inte ska såra andra. Mm, precis så är det. Stefan Molyneux gjorde några väldigt bra program om det här, och där han just då refererar till det här gamla ordspråket: sticks and stones may break my bones but words will never hurt me. Och det är så män tänker och fungerar. Men ord för kvinnor är just det som sårar. Eftersom vi inte, eller väldigt sällan i alla fall, slår ner varandra. Utan kvinnor mobbar varandra med ord och kallar varandra fula saker. Och det är väldigt närvarande för kvinnor att ord är farliga. Och därför vill kvinnor föra in det här med hatbrott och hets mot folkgrupp, och man ska inte säga fula saker och så. Men det är ett sluttande plan. Det är mycket, mycket farligt. Och alltså numera är det inte bara kvinnor, utan nu har ju hela samhället blivit så feminiserat så att det här har blivit en självklarhet för tyvärr väldigt många människor. Och det är en mycket farlig väg. Vi måste förstå att även om kvinnor sårar varandra med ord, så är det inte orden vi ska förbjuda, utan det är våldet. Och vi måste hålla den rågången väldigt tydlig. Ja. Jag vill bara säga att ni som är i chatten, om ni vill hoppa in i samtalet och ha någon fråga eller något som vi vill att vi ska bolla upp med Ingrid här, så är ni varmt välkomna att göra det. Och när ska åklagaren bestämma huruvida där domen ska överklagas eller inte? Jag tittade inte så noga på datum, men det brukar väl vara en 2-3 veckor eller någonting man har på sig för att överklaga. Min gissning är att hon inte kommer att överklaga, för att jag menar ju att domen idag var en snyting mot åklagaren. Alltså hon hade liksom ingenting att komma med. Och jag tror inte att hon vill utsätta sig för ytterligare en snyting då från hovrätten. Men man kan aldrig vara säker. Men mitt stalltips är att hon inte går vidare. Är du insatt på hur det fungerar fall när en sån här dom blir prejudicerande? Ja, då ska den ju upp i högre instans. Och jag såg att någon på Twitter hade skrivit att det är väl, hon kommer inte att överklaga därför att de vill inte ha en prejudicerande dom. Ja, de kanske vill hitta ett starkare case där de känner att ja, vi kan. För när de väcker åtal så brukar de ju skriva i förarbetet om tidigare domar. Vilade de någonting i det här åtalet? Nej, om att, inte alls. Så i sig själv så kanske det här blir, även fast det stannar vid tingsrätten, så kan det ändå vara. Det kan ju bli vägledande. Ja. Tror jag, men alltså det är ju så att det var ju våra försvarsadvokater som plockade fram prejudicerande friande domar både från Högsta domstolen och Europadomstolen. Och det som är väldigt viktigt när det gäller såna här märkliga hate speech brott, misstänkta hate speech brott, det är ju det att det man publicerar, om man kan visa att det leder till en fri och öppen debatt, så är det inte olagligt. Därför att det är viktiga saker i demokratin att man kan debattera så. Ja, nu tappade vi Ingrid där igen. Ja, det är väl skillnad på det hon är inne på, är varför man säger en sak i syftet att
lyfta upp det här till diskursen, samtalsämnet, att kunna debattera det, eller syftet att man sa exakt samma sak kan det väl i princip vara, men vad är syftet för att visa missaktning, och det är väl där det faller in. Ska se om vi får tillbaka henne igen här. I alla fall internetet nere i Skåne. Jag förstår inte varför jag blir utkastad hela tiden. Nej, det är jättemärkligt hur det fryser. Den här domen rörde ju islam, och du har ju en viss historia utav att ha granskat den religionen ganska mycket tidigare. Du har ju profilerat dig lite i det fältet. Så vi fick en fråga här, ifall du fortfarande identifierar dig som kontra-jihadist. Eller ifall du kanske till och med identifierar dig som det tidigare, det vet jag inte. Nej, det har jag faktiskt aldrig gjort. Jag vet inte riktigt. Kan man vara något annat än kontra-jihadist, undrar jag. Alltså, det är ju att man är emot jihadism, det vill säga muslimer som dödar icke-muslimer. Så att, men det har, för mig är inte det någon ideologi, men givetvis är det så att jag vill begränsa islams påverkan på det svenska samhället, och det kallar man det, vill man kalla det kontra-jihadist så får man göra det, men det är ingenting jag själv kallar mig. Nej, men jag har något vagt minne över det här kontra, det var en rörelse som hette kontra-jihadismen, eller? Nej, men det var ju mainstream-medierna som ville ha ett ord för oss islamkritiker då 2011-2012, när det liksom verkligen började växa, och då kallade de oss för kontra-jihadister. Det är möjligt att det var någon i det lägret som själv kallade sig för kontra-jihadist, och så fick de ett ord på det. Det vet jag inte, men jag har aldrig gått runt och kallat mig kontra-jihadist. Jag är islamkritiker, jag vill rädda Sverige från den pågående islamiseringen och hela Europa om det går. Ja, för ett stort problem med islam är ju just att den är ju politisk i mångt och mycket på ett helt annat sätt än vad den sekulariserade kristendomen är. Och för mig, jag tycker det är så svårt att inte se, alltså ett omvänt förhållande, hur man inte kan se att de här människorna som kommer från Mellanöstern, Nordafrika, som bär på de här värderingarna och sin betraktelse till samhället och sin omgivning och de normer de kommer med, att de är finansiellt understödda utav närliggande stater, närliggande kulturer, närliggande etniciteter, som till exempel Saudiarabien, som inte tar emot en enda, men samtidigt som står som deras största finansiärer när det är dags att bygga moskéer. Att inte det liksom kritiseras som en, utifrån svensk politisk ledning eller vilket europeiskt landsledning som helst, att det här är ju en fientlig stats, det är en påverkansoperation från en fientlig stat, i det här fallet då kanske Saudiarabien tillsammans med andra Mellanösternländer. Det är väl ingen slump att Stefan Löfven har sagt att han aldrig ska kritisera islam. Men det man måste förstå med islam, det är att det är ungefär 90-95% politisk ideologi med ett eget rättsväsende, och det är ju till och med så att sharia-lagen kommer ju från Allah, och människan får inte sätta sig över Allah. Så att man kan inte ha demokrati, man kan inte ha politiker som stiftar lagar, eftersom det går emot Allah. Och det är väldigt intressant att Frankrike och Österrike nu säger att de vill tvinga landets imamer att inte längre driva politisk islam. För vad kommer att hända då? Då blir det ingenting kvar av islam. Det blir 5-10%. Och kommer de att acceptera detta? Det tror jag inte. Men det är väldigt bra att de... Jag menar, jag brukar säga så, det är ingen skillnad mellan islamism och islam. Men om man kan använda det, om man kan säga vi vill ha bort islamism men inte islam, då får man bort 90-95% av det som är dåligt i islam. Så att jag följer Frankrike och Österrike med spänning och beklagar att det är så få andra europeiska ledare som har ställt sig bakom dem. Det är väl ingen som har gjort det, så vitt jag vet. Nej, inte vad jag sett heller. Och det återstår väl att se, för har man den här processen, bollen är i rullning. Det är ju fråga om när
Nu blir det inte Löfven utan han kommer ju bytas ut så småningom, men när nästkommande statsminister måste pudla och återigen hänvisa till någon form av kronisk naivitet som våra politiska företrädare verkar lida av innan de lyfter de här frågorna. Men jag ser det som problematiskt ändå, även fast de här imamerna skulle vara Macron till mötesgående, om jag betraktar utifrån det svenska perspektivet, för jag vet inte vad jämförelsen skulle vara här i Sverige, men det är väl friskolorna, de muslimska friskolorna som har varit upp på liksom samtalsämnet över huruvida de ska tillåtas eller inte på grund av radikalisering med segregeringen och deras form av indoktrinering. Men alternativet då är ju att de skolorna stängs och de skolbarnen som går där kommer gå med våra barn, och det är ingenting som jag direkt ser som önskvärt heller. Och under det här rantet så tappade vi Ingrid igen, och får se om hon väljer att hoppa in här. Ska skicka ut länken. Vi har fått en fråga här från... Välkommen tillbaka. Ja, det positiva är att jag kan höra dig medan kan jag kastas ut. Ja, så jag har hört vad du har sagt nu. Ja, du hänger med. Vi fick en tittarfråga, eller vill du kommentera det jag sa först? Nej, vi tar tittarfrågan. Okej, okay, då går vi tillbaka till poddens samtalsämne, vilket är domen. Och du kanske ser den också. Jag kommer ju läsa upp den ändå, men jag vet inte exakt vad du ser i skärmen. Jag har lagt upp den på rutan här. Och då... Vanligtvis när det kommer till juridiken så är det väldigt noga med att veta vem var det som utför den handling fall den personen ska dömas för det. Och nu försöker de frågan ifall det kan appliceras i den här artikeln att ni blev friade för att ni kunde skylla på varandra över då rätten kunde inte fastställa vem är det som har skrivit den här krönikan. Nej, men det där är ju helt fel. Helt och fullständigt fel. Jag var ju på första förhöret och så sa jag så här till dem: jaha, varför sitter jag här? Det är ju inte jag som har skrivit artikeln. Nej, men det är du har väl den sidan, Ingrid och Maria? Ja, vi är två stycken som är ansvariga för den. Så man kan fråga sig varför inte Maria sitter här också. Så att jag drog ju in henne i det. Men det är ju så att vi har ingen ansvarig utgivare, utan vi är båda tillsammans ansvariga för den här sidan. Och vi har aldrig skylt på skribenten. Vi förstår att den här lagen har det så kallade spridningsrekvisitet. Så de är inte ute efter hon som har skrivit artikeln. För om hon hade lagt ut den på Facebook så hade den inte fått tillnärmelsevis lika många läsare som när vi publicerade den på vår sida. Men Maria och jag har aldrig någonsin skyllt på varandra, utan vi har tagit fullt ansvar för att vi gemensamt har beslutat att publicera artikeln. Så att alltså frågeställningen är helt felaktig. Ja, den formen av, nu är inte jag jurist själv, men jag stör ju min kära sambo, hon är jurist, och så är jag väl så nära hobbyjurist som man kan komma. Men det är ju ni, och det är det som är problemet när man går tillbaka till de här big tech-företagen på de sociala medieplattformarna. För där är ju du personligen ansvarig över det som skrivs där, och det är ju inte fallet här då. Att kronikören skulle ju, nu var det en pseudonym, men det hade nej, det är ingen pseudonym. Ja, det var inte. Nej. Ja, men vilket, det stärker ju poängen ytterligare att hon kan i öppen dag stå för den här texten, hon kan dela texten, det är jag som har skrivit den här texten, ja. Men hon är juridiskt friskriven för att det är ni som är då publicister på den här plattformen. Ja, och får jag säga där, får jag slänga in där, att jag tror att anledningen till att de går sig på oss, det är inte bara för att det finns det här spridningsrekvisitet, utan det är för att de vill komma åt oss. För vi är en nagel i ögat på PK-Sverige, och vi är ganska tuffa, och vi säger vad vi tycker och det vi tycker är viktigt och rätt. Och det var därför de har ju gjort detta mot oss, för att göra oss rädda och möjligen tysta oss eller få oss att backa. Och det har de inte lyckats med, och det hade de inte lyckats med även om de hade gett oss en fällande dom idag. Men så du tror att det inte hade gjort en anmälan? Anmälan kanske hade gjort ändå, men det hade inte väckts åtal för den där krönikan hade publicerats på, säg, Dagens Nyheter eller Aftonbladet? Nej, det tror jag definitivt inte.
Det är också väldigt oroväckande. Nu hade den ju aldrig publicerats där, därför att journalisterna där har ju som självcensur och de står ju också bakom regeringens islamiseringspolitik. Antingen för att de inte förstår bättre, för att de inte har läst Koranen någon gång och inte förstår någonting, eller för att de har någon slags naiv dröm om att alla är likadana och bara för att man tror på Allah istället för Gud så är det ingen skillnad. Jag håller ju med dig verkligen att lagen är inte lika för alla, utan du har ett skydd utav att komma från de här stora etablerade mediekanalerna, att du kommer undan med att skriva saker som andra inte hade kunnat skriva. Och det är ju det som är så hemskt med den här hets mot folkgrupp lagstiftningen, att person A kan dryfta en sak som är helt okej på grund av att personen själv kanske är rasifierad eller har någon annan form av sköld mot de här lättkränkta människorna som driver de här häxjakterna. Och så säger person B då, som är etnisk svensk, exakt samma sak. Och speciellt fall den personen tidigare har blivit framad som till exempel Sverigevän, så är det ju starkt mål för etablissemanget att väcka åtal mot han, just på grund av att de menar på att det finns missaktning inom att bara vara inom den Sverigevänliga rörelsen. Ska vi se om jag kan släppa tillbaka Ingrid här. Ja, jag kan påminna chatten om att ni är varmt välkomna att slänga in era frågor till Ingrid också, så länge hon önskar. Jag är tillbaka. Ja. Jag sa att det blir smärtsamt tydligt just med hets mot folkgrupplagstiftningen, att det är så beroende av vem det är som säger det. Inte vem det sägs till eller hur det egentligen sägs, utan det är budbäraren som bedöms, alltså karaktären hos budbäraren. Är det här en god samhällsmedborgare? Röstar den här personen på Greta Thunberg i riksdagsvalet? Ja, men då kan man säga andra saker än fall att rösta på Jimmy Åkesson. Jo, men så är det ju. Och kom också ihåg att det här är en helt unik lag i det att det inte finns ett brottsoffer. Utan det riktas ju mot ett kollektiv. Mm. Och vi har inga andra sådana lagar. Och jag är visserligen inte jurist, men jag skulle säga att det här är helt rättsvidrigt. Att vem som helst i den här gruppen, eller till och med någon utanför gruppen, som i vårt fall, den här människan som anmälde oss, är ju vad jag förstår inte muslim, utan har blivit kränkt å muslimernas vägnar. Så det finns ju ingen motpart i rättegången, det finns ingen målsägande, utan det är ju staten som är vår motpart. Och det säger också någonting om att den här lagen är till för, inte för att skydda vissa grupper, utan för att skydda staten. Det är regeringen som inte vill bli kritiserad för att de gynnar vissa grupper. Det är därför den här lagen finns. Ja, och det finns ju en insats från etablissemanget i det här spekulativa exemplet som lyftes i krönikan. För idén med det här, hela det socialliberala experimentet, är ju att vi alla är individer och att den kollektiva identiteten är inte bara sekundär, det är en icke-faktor, att alla människor kommer att behandlas lika. Och lever man i ett ekonomiskt överflöd eller i alla andra former av överflöd, ja, men då spelar det inte så stor roll. Men det är just i krisen och katastrofer som den här kollektiva identiteten verkligen gör sig gällande, då resurser måste prioriteras långt mycket hårdare än vad det behöver göra under normala omständigheter. Ja, absolut är det så. Men det är också så att just islam är ju, det har ju inbyggt i sig det här med klantänkandet. Alltså, du vet, islam säger ju att muslimer står över alla andra människor. Alltså, de är bättre än vad vi är. Och när de kommer till Sverige, det är den perfekt dödliga cocktailen. Där vi då är, vi
bend over backwards för att liksom övertyga dem om att nej, nej, vi ser inte ner på er och ni är inte mindre värda och du vet, alla har rätt till sin religion, medan de är fullständigt övertygade om att de är oss överlägsna. Och det här blir så livsfarligt för oss, och därför är det så viktigt, tycker jag, att sprida kunskap om vad islam går ut på, därför att annars kommer svenskarna att stå fullständigt skyddslösa den dag om det blir en kollaps, vilket vi är rätt många som tror. Och då måste man förstå att det är klart det kommer att finnas muslimer som har kommit till Sverige för att de vill inte leva under islam, som eventuellt kommer att stå på vår sida, men den stora majoriteten, till och med de som vi uppfattar som sekulära, kommer i ett skarpt läge att ställa sig på andra muslimers sida, för att annars kommer de också att bli avrättade som kuffarer. Ja, verkligen. Det såg man ju i Syrien-konflikten också, att ja, mycket av den islamska staten var ju, det är fel att säga inhyrda legoknäckta, men det var ju mycket ditresta, alltså människor som inte kom från Syrien, men de kom ju med Koranen i handen till muslimska områden, och med kniven på strupen så inkardonerade sig folket till dem. Och det man ser i Sverige också, det är ju hela den här svenskfientligheten över att svenskarna är ett fritt villebråd. Någonstans bottnar det ju i att de här grupperna som kommer hit, inte bara muslimer utan även andra invandrargrupper, har ett väldigt starkt tribalt tänkande, och så ska svensken visa på individualismens förträfflighet. Och när vi märker att andra har ett klanstrukturellt tänkande, så är inte vårt svar att teama upp och liksom se till att utmanövrera dem, utan då kör vi en, vad som kallas på engelskan för double down, att då blir vi ännu mer individualister för att visa hur bra det är, vilket gör att vi blir ännu mer utsatta för deras form av kränkningar. Och där försvann Ingrid igen. Ska se här, vi svårt med flödet i samtalet. Boom. Jag börjar tro att du har ställt in någonting som gör att jag bara får vara med 7 minuter i taget. Kan det vara så illa? Det alltså, för mina tekniska nivåer, alltså jag utesluter inte att det är så, men jag det kan vara på det, på någons fel är det. Men alltså, för att gå tillbaka till det här med liksom klantänkandet, att vi svenskar har tappat det fullständigt, och vi är så individualistiska att vi överhuvudtaget inte förstår de här människorna, och det spelar också dem i händerna, därför att vi är totalt främmande för detta. Vad då, skulle ni vara en klan och vi en annan? Så att, alltså, svenskarna är totalt oförberedda på det som möjligen kommer att hända, att det blir en, liksom, du vet, någon slags öppna strider mellan svenskar och invandrare, och då framförallt muslimer. Ja, det är, alltså, men bara oavsett vad vi har för samhällskris framför oss, ifall det är en katastrof eller den här lågintensiva konflikten som ligger och pyr med allt ifrån terrorism till organiserad brottslighet, och gängkriminaliteten har ju fått sig en enorm etnisk prägel när vi ser på de här områdena som har fått gatuspärrar där de konkurrerar ut de andra kriminella nätverken. Att prova vara en individ i de sammanhangen, du blir utmanövrerad direkt, och det visar sig att den part som vi svenskar gärna ringer, alltså ringer till polisen, ja, men polisen är inte din livvakt eller någon som ser till att brott inte händer, utan i bästa fall idag så är det ju någon som eventuellt kanske utreder det som redan har hänt. Och då måste man se hur de här tribala strukturerna fungerar, vad är det som håller de säkra? Vad är det som gör att de inte blir utsatt för den här förnedringsrånsvågen?
vilket en del av dem säkerligen blir, men det finns en annan form av checks and balance som inte existerar när de ger sig på svenska. Det är fritt villebråd rakt igenom. Precis, och då är ju frågan, ska vi gå tillbaka till att bli tribala och skapa våra egna klaner, eller ska vi försöka få så många som möjligt av de här människorna att lämna vårt land därför att vi gärna vill fortsätta leva som individualister? Jag är ju helt för att vi ska inleda mass återvandringen, för att jag vill gärna ha tillbaka det trygga Sverige där liksom när man krockar så går man ut och skriver försäkringspapper istället för att puckla på varandra, och där liksom förnedringsbrott i princip inte existerar. Och jag kan säga att danskarna har ju fattat detta. Det kom ut häromdagen att det var en dans, alltså, ja, det har varit något väldigt uppmärksammat fall där liksom danskar har blivit utsatta för förnedringsvåld. Och en dansk socialdemokrat sa då att vi måste förstå att det finns grupper som har kommit till det här landet som inte uppfostrar sina barn och som betraktar danskar som andra klassens medborgare. En socialdemokrat sa detta. Och Dansk Folkeparti, som ju är deras Sverigedemokraterna, menar att sådana här brott ska omedelbart leda till 5 års fängelse och utvisning. Så det finns en helt annan debatt där, men jag vet inte hur vi ska ens komma dit här i Sverige. Nej, det är ju de två alternativen som finns. Men det man kan vara säker på, det är ju vad som är. Och det är ju den situationen vi befinner oss just nu och vilken riktning den är. Och det enda sättet för mig att hålla min familj säker eller de som jag håller nära och kära, det är ju se till att ha goda vänner, andra familjer i min direkta geografiska omgivning som ser till att vi är säkra i den orten vi befinner oss i. Vilket i någon mening betyder att väldigt många svenskar som tänker som jag gör i realiteten blir vad man nästan kan betrakta som internflyktingar i vårt eget land. Det är så här, för det går inte att upprätthålla den egna säkerheten i de här stora städerna i form av Stockholm, nej, Göteborg och Malmö, för du är mitt i smeten. Det går inte att skapa den här lokala överlägsenheten där man kan främja sina egna normer och sitt eget sätt att leva just på grund av att vi är för få helt enkelt som har det betraktelsesättet. Då får man ju flytta ut till landsbygden och göra gemensam sak med andra människor som delar ens värderingar. Och det är ju någonting som jag uppmanar alla som på ett eller annat sätt har vaknat till att orientera sig kring, att man går in och kollar på vad som numera kallas för svenska zoner och ser vart finns det en bra förutsättning för mina barn att växa upp i. För som det svenska systemet ser ut så har vi en väldigt stark skolplikt, vilket innebär att du kommer att behöva lämna ifrån dig barnen till en miljö som du inte rår över till 100%. Och då är det viktigt att barnen går i samma skola och klass med andra familjers barn som delar ens synsätt och därigenom finner någon styrka gemensamt till att kunna säkerställa att värderingar och normer upprätthålls. Blev lite längre rant än vi hade tänkt, och det beror på att tappade Ingrid här igen. All right, ska vi... Vi börjar närma oss slut här. Vi får köra tills nästa gång du blir utkastad. Ja, precis. Jo, men jag vill säga det alltså, att kan det komma någonting positivt ut av det här, så tror jag det är att vi kan lära oss den läxan. Att vi får inte vara så atomiserade som vi har blivit. Individualism är bra, men vi får inte sluta bry oss om varandra. Och det tror jag är någonting positivt som kan komma ut av hela det här eländet vi har gått igenom och det elände som väntar. Att svenskar måste än en gång liksom komma samman och förstå att vi tillhör samma familj. Och vi måste ta hand om varandra. Vi kan inte bara blunda och liksom springa vidare och säga allas lika värde. Nej, vi är en familj. Vi svenska folket ska hålla ihop.
Det är en viktig sak med när man pratar om de här frågorna i politiska termer. Det är att inom, oavsett egentligen vad man har för politiskt system, så handlar det om att överbrygga mycket av intressekonflikterna som finns. Och det är det som är styrkan i att ha ett någorlunda homogent samhälle, är att du kan alltid falla tillbaka på en minsta gemensamma nämnare. Alltså att betrakta sen till oss alla som till exempel svenskar. Mm. Och det är ju när det fallerar, att det inte riktigt finns det här fundamentet att falla tillbaka på, som det kan gå väldigt fel väldigt snabbt, att det politiska handlar mer om att vem är som kommer att äta. Det, ja. Vem är som kommer köra över vem, för vi båda kan inte vinna. Och det blir ju tydligt när man har, ja, men, den här politiska islamismen, vilket all islam i någon bemärkelse är, den är inte förenlig med någonting alls som jag står för eller som jag vill att mina barn ska växa upp i. Ja, men vad finns det då för förhandlingsutrymme? Det finns ju ingenstans där vi kan kompromissa för att komma överens för att bygga ett gemensamt samhälle. Och nej, då finns det bara två inte. Vägar. Då är det antingen deras väg eller så är det våran väg. Du vet, KOA, professor Arnstberg, brukar säga så här på frågan om vad är svenskt, vad är det att vara svensk? Och då säger han så här, ja men det är så här, jag vet att du vet att jag vet. Förstår ja. Du? Det är liksom, vi har saker gemensamt som vi inte behöver utreda, vi bara vet det. Jag vet att du vet att jag vet. Den känslan kommer du aldrig att uppnå med en muslim. Och bara det är ju det som är kittet i samhället. Att vi har liknande erfarenheter, vi har liknande värderingar. Vi kan ha olika politiska uppfattningar, men i grund och botten är vi stöpta i något sån här samma form. Jag vet att du vet att jag vet. Det finns en rolig formulering på det, och det är också det här att om du behöver fråga så är svaret det. Nej. Ja, exakt så. Och jag tror att svenskar behöver morska till sig lite grann och förstå hur mycket i den svenska kulturen som är helt fantastiskt. Och hur mycket Sverige som nation har liksom, alltså vi har gjort fantastiska saker så länge vi var ett homogent land. Det finns få länder med den lilla befolkningen vi har som har gjort så mycket avtryck i historien och gjort så många uppfinningar och skapat så många fantastiska företag. Vi har allt att vara stolta över. Vi behöver inte skämmas för någonting. Inte ens för att vi är rasister, för det är vi inte. Nej, vi är nog det minst rasistiska folket i hela världen. Alltså västerlänningar är det minst rasistiska folket utav alla folkslag, och jag skulle nog säga att svenskar är minst rasistiska utav alla västerlänningar. Och jag tror att det gäller även för oss Sverigevänner. Sverigevänner befinner sig inte i opposition för att vi är rasister, utan vi befinner oss i opposition för att det här samhället håller på att trasas sönder, och vi vill ha ett tryggt samhälle. Inte för att vi ogillar någon annan, utan det är för att vi gillar oss själva och vi vill att vi ska må bra. Jag bryr mig om mina barn och jag bryr mig om mina barns omgivning, och det måste bli en trygg atmosfär. Och det är ingenting med hat eller förakt mot någon annan. Nej, absolut inte. Men jag vill bara säga det, att jag har en känsla av att dessa tappade vi Ingrid igen, ska släppa in henne så kan hon få slutordet över diskussionen här. Jag håller på att kika igenom sista kommentaren. Är det någonting ni vill att vi ska bolla upp här på slutet, så är det varmt välkommet att fylla in där. Välkommen tillbaka. Så, som en liten avslutning bara vill jag säga då det, att jag är rädd för att dessa icke-rasistiska, snälla svenskar kanske kan utvecklas till rasister om detta får fortgå. Därför att nu har vi så många människor som inte vet det här, jag vet att du vet att jag vet, utan som har en helt annan tankegång och som inte alls tycker om oss. Och då
kommer folk till sist att tänka så, jag måste skydda mig själv. Jag kan inte vänta för att se om den här främlingen kanske är snäll. Utan jag måste utgå från att den här främlingen vill mig illa. Och, så att jag tror att den svenska politiken de senaste 50 åren kommer att skapa rasister i Sverige. Ja, det tror jag också. Vi har ju definitivt mer rasister i Sverige idag än vad vi hade när vi var ett homogent land. Mm. Det går ju ganska snabbt att undersöka i form bara hur man pratar om vissa saker. Det var ingen som pratade om de här sakerna på 60-talet. Det har ju gått väldigt snabbt. Det var ju på 60-talet de enda rasisterna som fanns i den svenska debatten. Det var ju i Sydafrika, Rhodesia och i Amerika. Och sen helt plötsligt så har vi inte fyllt på det här landet med invandrare, utan vi har fyllt på det här landet med rasister. Alltså får man kolla på med typ Expos narrativ att vi byter inte ut oss, utan vi byter ut oss med oss själva, liksom att alla är svenskar. Så då är det den enda förändringen att svenskarna har blivit rasister. Ja, precis. Ja, jag tänkte vi börjar närma oss slutet på en timme här, och som gäst så har du såklart slutordet, och det scenen är din. Ja, men för att knyta ihop det här så kan vi väl säga att jag är väldigt glad över dagens friande dom, och jag hoppas att det kommer att leda till någon slags förändring, kanske inte omedelbart, men det var ändå viktigt att slå fast att om man för en viktig diskussion om samhällsförändringar så kan man inte bli dömd för hets mot folkgrupp, och det tycker jag vi alla kan glädja oss åt, i alla fall idag. Ja. Stort tack och ett stort grattis till den friande domen. Väldigt välbehövligt, viktig strid att ta, de juridiska striderna. Och det är någonting som jag tror vi har blivit ganska dåliga på i Sverige, för vi kollar internationellt över hur oppositioner i andra länder arbetar. Att där är de mer och stångas i rättssalarna. Inte bara defensivt som var i ditt fall, utan även offensivt. För många gånger så blir vi oförrättade utan att de har lagen på sin sida att göra de här oförrätterna. Det kan vara allt ifrån att kommunala byggnader inte tillåts, att vi inte tillåts upp hyra kommunala byggnader för våra konferenser och sånt, att vi blir behandlade som andra klassens medborgare trots att de inte har lagat stöd att göra det. Men de kommer undan med det för att vi inte riktigt stångas på den arenan med det. Sant. Och man hittar Ingrid Karlqvist på ingridomaria.se. Ja, det gör man. Och på Twitter och på Facebook. Ja, jag har inte lagt in länkar till dem i beskrivningen här under, men jag ordnar det nu på en gång för alla som kommer att se det här i eftersand. Ja, tack så mycket. Hej då!